Det må man sagt att det är då. Då gjort det. Det var. Ja, du är mamma, tucke. Okej. Ja, du är. Det är det killar. Super, ja. Jag lyssnar. Evo te kole, ja, lično, evo. Zepa jedna polovica na to sran. Bavim se da je, ja, tako to, evo, tre. Jedna na desno, na levo, super, evo. Dobro. Dolje publika, dol, gdje idemo. Okej. Evo se, tre, gdjemo naprej. A se slišimo, a me sliše vi mene. Me sliše? Okej, dobro.